Oh my god. Det med den albaneren, det var ikke så jævla lurt. Og selvbøt. Vi har ikke noe lenger. Nå får de noe til gjengjeld, så skjønner de at vi er veldig, veldig lei oss. Det var nesten som jeg skulle kjøpte en bukett og sendte i et kort. Hva vil du? Om det er døde Ingvar. Ryktet sier at Ingvar har stulet en väska från greven. Greven? Jag tänker döda honom. Glöm det, Nils. Jag måste i alla fall försöka. Du är ju en success, Nils. Vellykka, fullintegrert invandrer. Och invandrer, det är positivt. I denne sammenhengen. Finner meg faen ikke i det. Det er de jævla albanerne. Servere. Vi smo imali čvrst dogovor. A oni su se držali tako što su mi... I vreme je za osvetu. Krv za krv. Sin za sina. Faen jævla østeuropeske monkeys. Er ikke du kidnapper? Ikke alltid. Men om du skal kneppe honom, så måste du hyre en hitman. Finns en som kallas kinesen. Vad kallt är för en kines? Jag är dansk. Jag har fan mig en jobb som är vanskelig och krävande. Du är ju ingen omviktig förrättningsmän, Ole. Du är kriminell. Nils! Vänta lite! Har du blivit dirty Harry nu, eller?